Hej, jag heter Lovisa Jansson och är rektor på Kulturama gymnasium. Vi är en stor skola i Hammarby Sjöstad på 12 000 kvadratmeter. Här präglas vår vardag av kreativitet, innovation och glädje. Och våra elever läser antingen på det estetiska programmet eller naturvetenskapliga programmet. Det naturvetenskapliga programmet ger en fantastisk möjlighet att kombinera ett vetenskapligt djup med ett estetiskt intresse. Våra elever läser i kombination med dans, musik eller bild. När man pratar om naturvetenskapliga programmet så är det ju väldigt mycket matte, kemi, biologi och fysik. Då ingår det till exempel laborationer som är speciellt och vi har vår egna labbsal där de utför det. Man brukar ju prata med olika hjärnhalvor och sådär. På det naturvetenskapliga programmet här på Kulturama så använder man ju båda. Och det är det som gör att det är många elever som lockas hit av det också. Att man faktiskt får lite av det vetenskapliga och lite av det estetiska. Ja, men naturbildlinjen är ju det är natursamlinje. En gång i veckan eller några timmar i veckan kan jag vara kreativ, vilket är roligt. Det känns som med det kreativa att lära oss så lär jag mig lite problemlösning och sånt. Förutom den här faktagrunden jag lär mig med naturvetenskapen. Så det känns som jag liksom all around bra kandidat för ett jobb i framtiden. Naturdans innehåller mycket tekniskt men också lite improvisation och komposition. Det vi håller på med nu, i alla fall jag går i tvåan, så då blir det dansteknik. Du får dels ta in koreografi, men också att hitta på egen koreografi. Min högsta dröm har alltid varit att jag ska älska mitt jobb som jag har i framtiden. Det har alltid varit den största önskan, för jag ser så många människor som inte älskar sitt jobb och jobbar bara för att de måste. Och jag har ju valt den här linjen för att jag tror att den kommer hjälpa mig nå det jobbet som jag verkligen vill ha. Det bästa med utbildningen är att man får bryta av naturämnena med just musik då, som jag tycker är väldigt roligt. Också att du får den här naturgrunden som du kanske inte hade haft annars om du gått till estet helt och hållet. Alltså drömmen är väl att hålla på med musik. Men sen eftersom det är så liksom mycket konkurrens i den världen så är det skönt att ha det här safety net med natur i bakgrunden. Det bästa med Kulturama är ändå människorna egentligen. Det finns alltid någon man kan prata med om man har ett liknande intresse eller så. Bara allmänt sköna människor som väljer estetiska linjer. Summa summarum, du får vara den du är och det finns en så stor acceptans här. Jag tycker att det är liksom en så fin miljö här. Så jag tycker därför skulle du absolut söka hit.